stod på bordet. Beverly Baby handlar om en ung man som hamnar i fängelse. Han växer upp i ett av de stora miljonprogramsområdena i Frankrike. Ett land med enorma klassklyftor och överfulla fängelser. Filmen visar hur farligt det kan vara att födas i fel samhällsklass och växa upp i fel förort när man lever i ett segregerat samhälle. Vi som är här på Guldbaggegalan ikväll, vi har alla lyckats i livet. Vi har fått äta oss mätta, vi har fått gå i skolan och framförallt så har vi fått en möjlighet att uttrycka oss. Låt oss tillsammans kämpa för ett samhälle där fler människor får den möjligheten. Ett rättvist samhälle är ett bättre samhälle för alla. Tack. Ni håller upp två fingrar i luften. Ett segertecken.